välkommen ska vara till en helt ny vlogg och så kommer på bloggen. Det här är garanterat den mest händelserika vloggen någonsin. Det blir Gullbis Chapovalov, en hel del händer där. Oj, oj. Då har vi coach Lajani. Och självklart så blir det Patrik Graven show. Det är också Jakob Jannesson från Kalmar. Det är bra grejer, nu ska jag vara tyst så får du kika videon. Ciao! Där har vi Jonas Andersson, mycket profilstark idag. Kungliga. Jakob här också, hur är läget Jakob? Det är fantastiskt bra. Fantastiskt bra. Är så lång in? Oj. Jag är ganska lång, jag brukar vara. Du är Blixvisit, eller hur? Blixvisit i Stockholm. Det som händer är uppsatt i kort i Jakob. Vi har sett Leo Borg ta emot prisar och snart kommer hans far Björn Borg att äntra scenen här. Om vi har förstått saker rätt i alla fall. Det tror jag vi har gjort, antar jag. Tror jag rätt. Ställer sig upp här. Jag fightades och slogs i många år för att kunna vinna den här. Sen kom då Mats och Stefan och vann några gånger. Men när jag kom in på den här centerkorten, för den är väldigt speciell. När du står i korridoren där ute så är du väldigt nervös innan du ska gå in och spela framför en publik som stampar och klappar i tre bänkar. Så det är min minne som kommer jag aldrig glömma. Och det är väl den banan som är den mest speciella tennisbanan i världen för många svenskar. Det är inte annat som man kan spela på Wimbledon Centercourt till exempel. Så för mig var det jobbigt. Eller vem var sista gången i livet? Varför styr upp den trion? Ja, fantastiskt hörni. Alldeles strax då. Vilken kväll det har så här långt. Thank you.
Kragen här, kvar i Kungliga 22.30. Ja, det är... Varför är vi kvar? Vi har ju Gulbis Chapovalov som kommer här och jag tycker vill det... man inte dra. Nej, är det någon kväll som man ska vara kvar så är det, alltså den här matchen är ju turneringens match hittills lätt. Och att den börjar så här sent är ju på grund av lite tråkigheter som hänt innan. Det är att alla matcher har varit så otroligt långa, men det är någonstans värt att vara kvar för turneringens bästa match. Så därför är vi det, och det är... Där kom ljuset också från kamrat Jakob Johansson. Mycket rutinerat. Jävla skillnad det blev. Ja. Vad säger du, Jakob? Det är fantastiskt bra kvalitet. 4K vi kör här. Ja, man känner direkt att det här blev nästan som en dagmatch och inte en kvällsmatch när det blev så här ljust just nu. Vi kan se att vi kör studio här och så har de den riktiga studion på andra sidan. Där ser vi... Jonas Arneson och Lika Side, profilstarkt här i Kungliga. Mycket profilstarkt, speciellt på torsdagar så är det bra tennisfolk, det är lite folk från näringslivet, det är fin blandning. Får man se kostymnissar? Eller? Ja, det är mycket kostymnissar här idag som inte riktigt har koll på det här med tennis, utan de undrar hur det kunde bli 30-0 efter 15-0, blir det inte 16-0 sa de. Så att det är mycket, man får mycket att lära ut en sån här dag faktiskt. Så jag går runt och försöker att få folk att förstå hur man räknar och allt det här. Du representerar slipsisarna? Jag representerar tenniskollektivet mer. Nej, slips har jag inte. Ja. Stiligaste Kungliga i alla fall. Ja, men det skulle jag säga. Ja. Ja. Och måste jag också snacka lite med kamrat Jakob här. Det blev fint här. Åker till Kalmar imorgon, vet vi. Nej, Jönköping. Jönköping, förlåt. Småland som Småland. Alltså Jönköping borde räknas inte som Småland. Höglandet, Växjö, Småland. Varken Kalmar, Jönköping känns som Småland. Jönköping är sin egen region. Måste bara flika in där att Jönköpings tränare Andreas Brännström likade vårt tweet idag. Mycket stort ögonblick. Han citerade tweeten. Ja, det gjorde han till och med. Mycket stort ögonblick. Tyvärr sköt han sig... Klipp in tweeten här. Pang, där kom den. Tyvärr sköt han sig inte sitt uppdrag i Södra. Oj. De är på väg att åka ner nu. Det är inte bra. Oj. Inte bra för Jönköping Södra som håller på och åker Superettan. Kan vara en stor katastrof som händer i Jönköping. Så kolla just nu. Det vill vi inte. Men, tennis är på uppgång i Jönköping. Ja. Nej, Garcia Lopez tänker jag på. Ja, Garcia Lopez. Kolla, jävligt lik Garcia Lopez. Helvete vad lik. Ja, det är lite lik där måste vi ändå säga. Musiken igång här. Så att matchen börjar snart. Jättehäftigt att se den här matchen. Och det är egentligen inte synd att den börjar sent. Det är synd att folk inte får se den här matchen. Utan att det blev Isner för alla de här som inte kan tennis. Om vi bara filmar lite här får ni ett rum om... där kom fokus fram. Det är inte mycket folk kvar här. Och det är tråkigt. Det är jättetråkigt, för det är verkligen den här matchen som skulle gått 18.30 som alla skulle fått se. Och... fått en kärlek för tennisen, för det är svårt att få det med Isners servande och nu är det... Det är ändå bra drag här nu, Det är Avicii. Ja, det är Avicii nu. Oj. En annan legendar i svensk exportindustri skulle jag säga. Ja.
Gullbisse irriterad där i genragen. Det är mycket stök och bök här ute på räkten. Ja, men när Gull... Ja, det är alltid kul när Gullbis är igång. Stör sig på ljud. Ganska sömnig tillställning ändå. Ja, det tycker jag hittills. Och som vanligt så servar ju Gullbis fortfarande inte blivit bruten i den här turneringen. Servar jättebra. Pressar Chapo här i första set. Så att det, nej, men matchen har inte tänt till riktigt. Och det, så blir det kanske med väldigt sen match som det blev. Gullbis här, 6-2 Ragan. Gullbis fortsätter att imponera. Han gillar Stockholm. Han gjorde det redan 2009 och nu kommer han tycka om Stockholm ännu mer 2018. Han sa att han aldrig mer skulle komma hit, men han... Den artikeln redigerar vi in här. Ding, där kom den upp. Precis, han är... Och där ser vi också ditt namn. Just det. Varför då? Nej, det skrev jag den här artikeln någon gång i tiden. Är det det ja, precis. Som avses? Det var tidigare det. Men vi är kompisar fortfarande, jag och Ernest hittade ändå varandra här i år och det är fjärde gången som han spelar, eller fjärde matchen redan i den här tävlingen. Så att han, match 4, håll till serve hela tiden. Man kan inte tro att han är rankad 145 i världen. Spelar förstås en plats i Australian Open och det är morot nog att lyckas mot de här bra spelarna som man ändå leder eller vinner emot. Helt rätt. Behöver time. Andra set igång. Andra set, och, nu kör vi. Lite folk här ändå. Känns vilt nu, Ragan. Vad är det som händer? Shhh. Gullbis är irriterad. Thank you.
klockan 00.00 över midnatt. Ännu inte läggdags för oss här idag. Nej, det är faktiskt verkar ha blivit läggdags för de flesta, för det är inte många kvar här nu. Men världens två bästa tennisspelare, några av världens två bästa tennisspelare är kvar. Och vi andra 50 som är här är ju ändå lite taggade på det här. Tacka Dennis för bra framträdande här. Jättekul att ha honom i Stockholm. Hoppas han kommer tillbaka nästa år. Och går rykten om att det blir lite foto här med Gullby. Stämmer det, Patrik? Vi ska se vad vi kan göra. Jakob också här. Kan bli ett foto. Pressbrickan är borta. Föredömligt. Strongest spectators who stayed. Woo! Hello! You say because I think you play very well right now. What do you say? They couldn't know if I'm going to play well or not. So they stayed, just they took the chance. Thank you so much for coming. No showtime. Ernest, bravo! Bravo, Ernest! Увидимся завтра? Обязательно. Давайте. Я пошел спать. Да, завтра. Хорошо. Yeah, nice photo. You must go to bed. Ernest. Спасибо. Давай, счастливо, well, очень рад, молодец, здорово играл. Har vi fotot här någonstans? Har vi fotot med Gullvis? Det är riktigt bra foto där. Väldigt sent, Jakob. Jag är nöjd, nu är jag nöjd. Det var jag som skulle ha fotot. Det blir bara istället. Han är skön kille. Nu lämnar vi, det. Han är bra. Bjuka på sig själv, Gullvis. Det gillar vi. Mycket bra. Han är soft och avslappnad. Ja. Ja, klockan är över 12 och vi är på väg hem nu, eller hur, Agan? Äntligen är vi på väg hem. Nu är vi på väg hem, annars blir vi ändå utslängda, så att vi måste ju gå. Men, ja.
Det är ju faktiskt en dag imorgon också. Vi tackar Ragan återigen för medverkan. Tack för idag. Här kommer hans Insta igen. Likea han, följ han på Insta. Och ses vi snart igen. Det gör vi. Ciao.